Finlands äldsta dagstidning, Åbo underrättelser, utkom första gången den 3 januari 1824. Inför 200-årsjubileet blickar vi tillbaka på händelser och människor som har format den tidning vi känner till idag. Välkomna med! I 200 år har Åbo skrivits för er, läsarna. År 1824 köpte stadsborna det fyrsidiga bladet på den så kallade Pennybron i Åbo. Först i slutet av århundradet kunde prenumeranterna få tidningen hem till sig. Åhus allra första målgrupp var åboborna och tidningen skrevs av akademiker för akademiker. Efter Åbo brand år 1827 och universitetets flytt till Helsingfors fick Åhus en mer allmän profilering för att locka en bredare läsekrets. Åbo återfick sin ställning som universitetsstad år 1918 och bland Åhus-läsarna idag finns det förstås också många akademiker. Studerande Hannes Åkerblom, en av dem. Vilka sorters nyheter intresserar dig mest? Okej, nu kallar mig nu Kise, men jag far först till vädret. Vädret måste jag veta, för jag rör mig till fots och till cykel. Kollar du från tidningen? Kollar du på nätet? Nej, jag kollar faktiskt i tidningen först. Och sen så får man börja höra liksom från sociala medier och internet och studiekamraterna och kollegor och så vidare. Jag vill ha den hemma på mitt bord på morgonen och sen så vill jag också ta med den så att mina vänner kan läsa den. Så Å är din främsta informationskälla i Åbo? Jag skulle säga det just nu, jo. Yes. Å har länge haft en nisch i att aktivt rapportera om handels- och sjöfartsnyheter, men förstås också om annan lokal och regional industri. Bland annat med anledning av detta kom Hangöbon Sture Holm i kontakt med Å redan långt innan tidningen började bevaka hans hemtrakter i Västnyland. Vilken är din personliga historia? Mina föräldrar härstammar från Kimito och det där andra språk. Och då redan när släktingar har velat berätta lite vad som hände i bygden. Så det där, när de berättar för att verifiera det så slutar det alltid med att det stod i Åu. Det nya bevakningsområdet som ju handlar om då också Åland till en del och Västnyland. Så det ser jag som nästan av historiska skäl också som ganska naturligt. Och jag bara bor i Västnyland och dessutom har jag min son boende i Åbo och det där. Och vi har storstadsbostad i Åbo också. Och så hyr vi stuga i Korpo, så man kan inte mera bli teckning av Åbo, utan det är nästan som tidningen skulle ha gjort för mitt intresse. Idag känner vi Åbo som en lokaltidning med stark förankring i Åbo, Åboland och nu även Västnyland. Men i drygt 100 år bevakar tidningen också internationella nyheter, samt aktualiteter i bland annat Vasa och huvudstadsregionen. Trots Åbos lokala fokus väljer läsare både i utlandet och andra regioner att prenumerera på tidningen. Krisse Eklund är en mångårig Åbo-prenumerant i Esbo. Nu jag har blivit bekant med Åbo underrättelser under min studietid i Åbo. Då hade jag Åbo 1946-1952. Och sen har jag blivit bekant med Åbo från 70-talet. När jag kom ut till Nagu skärgård och efter det hade varit sen en kontinuerlig prenumeration. Långt in på 1900-talet var Åbo underrättelse ändå främst de svenskspråkiga åbobornas tidning. Flera åbosläkter har prenumererat på ÅU i många generationer. Pia-Maria Gardberg är lokalpolitiskt aktiv här i Åbo och hon har en relation till Åbo underrättelser både som läsare och som tidigare medarbetare. Vad är ditt första OU-minne och hur har du kommit i kontakt med Åbo underrättelse? Oj, första OU-minne kan jag inte kanske riktigt ens säga, men jag har en vag minnesbild att vi läste liksom tidningen på morgnarna med familjen. Så skulle jag få efter studenten till Norge och då köpte min farmor en OU, eller beställde OU åt mig då, så att den kom faktiskt dit till Norge. Det var jätteroligt att få höra liksom läsa om Åbo också där. Men sen har jag faktiskt också jobbar vid Åbo. Det var egentligen mitt första sommarjobb, riktigt ordentliga. Visserligen bara en månad, men jag jobbar i Åbos växel. Mycket hann hända i Åbos historia och läsekrets innan livet blev lokalt.
Först i slutet av 1960-talet blev Åhus läsare på landsbygden flera än prenumeranterna i stan. Från 1974 började koncernen även ge ut det redan etablerade bladet Pargas kungörelser. PK satsar på specifika Pargas-nyheter. Åhu på skärgårds- och landsbygdsnyheter som kunde koppla Pargas till Åbo. Idag är Åhus bevakning av skärgården betydligt mer omfattande. Här i Pargas och dess skärgårdsområde finns ungefär 35% av Åhus läsarkrets. Två av dem är korpoborna Johan Simberg och Johanna Ringbom. Simberg hade sett om själv delat ut Åhu bland hushållen ända ut i ytterskärgården. Vilka är era första Åhu-minnen? Har ni kommit i kontakt med Åbo-underrättelser? Men det är riktigt, vad ska vi säga, betydelsefulla minnen var nog när jag hade blivit konstnärlig ledare på teatern och uppträdde i någon välgörenhetsgrej. Och så skrev Ole Torvalds, som var teaterkritiker, han skrev i Åhu att Johan Simberg uppträdde i uppfläkt skjorta och jeans. Det var helt klart att han inte tyckte det var något vidare. Och då beslöt jag att nu börjar jag hela efter att uppträda minst i frack. Kanske smoking någon gång. Och sen tycker jag att i och med att vi bor i Korpo, vi har bott här nästan 20 år nu, så har den fått en, hur ska jag säga, ännu starkare betydelse som lokaltidning. För att man vill verkligen veta vad som händer på det lokala planet liksom. Och där tycker jag bevakningen är utomordentligt bra. Vi hade flera tidningar när vi flyttade hit, men så småningom märkte vi att de andra var fullständigt ointressanta. Så det blev bara Åhu kvar. Vi läste bara Åhu till slut. Sen 1980-talet har Åhus profil blivit allt mer lokal. Vilket också inneburit att konkurrensen med till exempel Huvudstadsbladet har minskat. Samma årtionde upplevde tidningen också ett rekordantal prenumeranter, över 8000. Åhu har sedan 1940-talet haft så kallade bygdekorrespondenter både i Pargas och på Kimitoön. Och idag har områdena sina egna lokalredaktioner. På Kimitoön bor idag strax under 20% av tidningens läsare. Mona Söderblom är en av dem. Läser jag Åhus rubriker på Facebook. Och är det någonting som jag tänker, det där måste jag läsa mera om. Så då läser jag det följande dag. Att jag tycker att det är ganska så här, det ger en sån här extra spänning det där. För mig i alla fall personligen. Att vad månne det står där i texten. Vad månne har hänt? På 2010-talet började Åhu satsa mer och mer digitalt. År 2020 var de digitala prenumeranterna redan över 2000. Men fortfarande vill en majoritet av Åhus läsare också läsa sin tidning i pappersform. Idag har Åhu en räckvidd på över 35 000 läsare i veckan. För att livet är lokalt.